Ja, så hjälper vilsna själar vidare in i ljuset upp i himlen, om man säger då. Jag kan även analysera och se vad är, ska du vara här eller varför och sådär. En del säger att jag vill inte att det ska försvinna, jag vill bara veta vad ni är för någonting, vad jag har för någonting inneboende, om man säger. Men vi jagar runt, om man säger, och analyserar och kollar vad är det här för någonting och varför. Och vill de ha åtgärd, då driver han vidare. Alltså. Får de att åka vidare dit de ska, om man säger. Det de inte ska vara, det ska de inte vara. Men jag tycker att spöken är en förlorad själ. Alltså, här är någon som inte har förstått att han ska gå vidare, utan han är kvar. Magnetkroppen är kvar i det här nutiden, om man säger. Och han har inte förstått att man ska gå vidare. Här på Sturehov har jag varit och gjort undersökningar. Men på övervåningen har jag två stycken personer från olika tidsåldrar, om man säger, som jag har sett och känt av då. Man kan träffa på nu var som helst, om man säger. Det är inte platsspecifik, om man säger, ett spök utan, eller en vilsen själ, utan han kan komma med saker som man köper på en loppmarknad eller någonting. Så att det där är inte, man kan inte säga att det finns bara i slott eller kyrkor eller kyrkogårdar, utan den finns överallt, om man säger.